Alltså vi försöker ju titta på tv-serier ihop, men det är liksom helt omöjligt. Ja, han somnar hela tiden. Och så var det någon gång som jag började kolla på säsong 2 och du var på säsong 1, tror jag. Ja, alltså, jag vill ju titta på dokumentärer och du vill titta på Nordic Crime eller vad det nu heter. Det blir bara snurrigt alltså. Nej, ja, för oss är ju det liksom heligt. Vi kollar ju ihop. Ja. Mm. En självklarhet. Men säg att det släpps ett nytt avsnitt då. Och hur gör ni då om någon av er måste jobba över? Då väntar man såklart. Ja, man kollar inte själv. Det är respektlöst mot sin partner. Man måste kunna lita på varann. Hallå? Hej. Var är du hemma? Vi blir klara tidigt. Var är ni? Nej, men det är inte som det ser ut. Pappa, vad är du här? Jag och din pappa har en sexuell relation. Vi ligger med varann. Ja, vi knullar som satan alltså. Vi testar olika ställningar och saker som man inte får göra hemma. Och... Tror jag är dum i huvudet eller? Jag ser ju tvn är på, ni kollar ju på serie ihop. Nej men, älskling. Du säger inget om det här till mamma va? Hon skulle bli så himla ledsen. Ja, och mamma följer den här serien ihop. Ja, nej, jag säger ingenting till mamma. Now woke up this morning.